Välkommen till en helt ny video. I dagens video så är det återigen en reagera video där en person frågar sin crush på Snapchat och skriver att han gillar hon. Jag har gjort två tidigare videos, länkar i beskrivningen om ni har missat dem. Men vill ni ha fler sådana videos, glöm inte tumma upp videon, så tänker jag så här, vi hoppar rakt in i videon. Och till er som kanske är lite osäkra, det är inte jag som skriver. Jag såg att det var några som frågade i förra videon. Det är absolut inte jag som skriver. Jag reagerar på en annan person som frågar ut sin crush. Så det är inte jag som skriver. Okej, okay. Personen börjar skriva hej. Okej. Hej, vem är du? Alla mina snapnamn har bytts. Oh shit. Alltså man borde ju ändå kunna veta på bitemojin vem som är vem liksom. Jonathan, okej, han heter Jonathan. Okej, okay. Jonathan, du vet från klassen. Okej, okay. De går alltså i samma klass. Jaha, vad konstigt, varför skärmfilmar du? Och skicka hjärta också. Okej, okay, de kanske har någon tidigare lite så här närmare relation kanske. Jag vet inte. Va? Oj. Jag filmar inte. Okej, han försöker komma undan med den här taktiken liksom. Va? Jag skärmfilmar inte alls. Även att han gör ju det. Vi kan ju se det här just nu så att. Filmar du? Frågetecken. Jag har sett detta på YouTube. Mig lurar inte. Vänta, han har redan blivit... Vänta, va? Nu vart jag jätteförvirrad. Han är redan exposed, eller vadå? Eller vänta, va? Nej, nu vart jag förvirrad. Nu vart jag jätteförvirrad här. Du kan lita på mig. Vi har känt varandra sen vi kom ut från... Okej. Ja, just det. Va? Det här är jättekonstigt. Okej, det här var jätteskumt. Varför skriver man sådär då? Jag vill fråga dig en sak som jag har funderat på ett tag. Eller ett bra tag, okej. Och så skickar jag hjärta, okej. Alltså jag tycker det är jobbigt att kolla på sånt här. Varför skickar en sån där emoji? Det där var jättekonstigt. Vi har ju ändå känt varandra. Eller vad tänker de skriva? Känt. Jo, känt varandra. Sen vi var... Ja, men den där magen alltså. Ja, det är någonting med den där magen. Varför skriver jag alltså? Det där är jätte... Jag vet inte, men alltså... Om man ska fråga ut sin crush så kanske man inte ska snacka om morsans mage hela tiden. Det är... Jag kan ha fel, ni får kommentera om ni tycker annat, men det känns lite konstigt att ta med det i liksom konversationen liksom när man ska fråga ut sin crush. Och där flikar hon in med någon läxa. Ah, det där var inte bra. Vet inte. Okej. Han vill bara bort från läxämnet så fort som möjligt. Okej, man får skriva på chatten. Nu är han... Okej, han skriver ingenting.
Han kanske har slut på ord, han vet inte vad han ska skriva. Nej, okej. Okay. Han verkar vara... Han vet inte vad han ska skriva, tror jag. Vänner. Han tycker hon skriver konstigt. Skojar du? Oh, råkar skicka det. Nej, han råkar skicka det. Nej, han kan inte skriva att han råkar skicka. Nej. Okej, okay, nej. Nu har han gjort bort sig. Åh, oh, alltså grejen var det är typ han som har skrivit konstigt. Okej, han försöker rädda upp sig här nu igen. Oj, det var konstigt skrev han. Ja, okej, han försökte rädda situationen. Ja, hon, ja. Tjena. Kommer snart. Ja. Nej, alltså. Nu får han ge sig. Det där är jätteskumt. Jag hoppas inte han skickar det. Nej, hon kan inte. Nej, han kan inte skicka det. Aldrig i livet. Nej, han skickar det. Skojar du? Nej. Åh, ta mig härifrån. Det där, då. Han är körd nu. Han är så körd. Han är så körd, alltså han har gjort bort sig nu. Nu har han gjort bort sig. Och så han går ut från chatten nu. Och när han går in där står det skärmfilmare. Det här kan, alltså jag tror inte det här slutar bra. Det här kommer inte sluta bra. Aldrig att det här kommer sluta bra fan. Okej, det jag ville fråga var... Nej, ska han komma till saken nu? Alltså... Oh. Okej, det jag ville fråga var... Nej, nu han tar bort det. Okej, han vågar inte. Han kanske har insett själv att han har gjort bort sig. Okej, nu tar jag det lugnt. Nej. Okej, nu tar jag det... Okej, nu tar jag det jag ville fråga. Okej. Alltså, jag känner på mig, det här kommer inte sluta bra. Ni får gärna, okej, hörni, pausa videon här och gå ner i kommentarsfältet och kommentera vad ni tror. Kommer tjejen liksom skriva att hon kanske också har en crush på han? Kommentera vad ni tror, eller tror ni att det är helt kört för han som frågar ut sin crush? Tjuvtitta inte, spola inte fram i videon, kommentera det ni tror, så fortsätter vi kolla. Vi har ju känt varandra länge. Okej, okay, de har känt varandra länge. Ja, det har vi nog fattat nu kanske. Och jag undrar om du skulle vilja... Jag undrar om du skulle vilja åka och äta. Nej, han tar bort det. Okej. Jag får lite så här cringe-varningar inombords. vad stelt. På vilket sätt skriver hon? Åka på... Nej. Jag... Vi gillar dig jättemycket.
Alltså det här är ju... Okej, nu börjar han skriva upp allting hon är. Ah, vad kommer hon skriva? Nej, alltså. Okej, men om... Va? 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 Nu är jag förvirrad. Vars kom det där ifrån? Okej. Ja, jag vet inte vad jag ska säga, hörni. Ni ser själva, alltså. Det där är stelt om något. Och så skriver han ja. Ta mig härifrån. Alltså det känns som jag tappar mina ord. Alltså det där var... Det där var typ lite överstyr kanske, tycker jag. Hon bara nej, va? Vänta, hon skrev nej! Hon skrev nej! Oh my god, han gjorde bort sig precis som jag trodde alltså. Oh my. Alltså shit. Vill du bli ihop? My god, hon vill. Men alltså han stör eller? Vänta, nej. Det var han som skrev, vet du ens vad jag sa? Och då skrev hon, ja, du sa så skrev... Okej, det här gör mig jätteförvirrad. Visst, nu är det han som jag... Vänta. Vänta. Vad missade jag precis? Sa inte hon nej nyss? Alltså jag är extremt förvirrad hörni. Jag är jätteförvirrad. Jag hängde inte med vad som hände där. Det där gick för fort. Oh ja. Skrev han oh ja på riktigt? Ja visst, syns där om 10 minuter. Alltså, jag orkar inte med de här. Alltså det här är så konstigt. Alltså, det där är bara så konstigt. Oh my god. Alltså. Där var videon slut, jag hoppas ni har gillat dagens video. Glöm inte prenumerera och likea videon för att inte missa framtida videos. Jag länkar de 2 andra videorna i beskrivningen om ni skulle vilja checka in de 2 tidigare videorna. Så syns vi i nästa video ni, ha det bäst, hejdå!